Tjena, tjena, Joel här. Vi är i full gång med att repa inför showen Från Aladdin till Elsa, där ni kan höra låtar som Jag är din bäste vän, Let it go, Never met nobody, alltså, det här vill ni bara inte missa. Biljetter till Sverigeturnén finns här nere nu eller på tockaentertainment.se. Nu måste jag fortsätta repa, så om ni ursäktar.